Kraftwerk Värmål. Stannar klockan på 7.60 mot prick 7.70 för Rickard Rosenhag. Framför oss här ute, det är mellan Lasse Wiberg och Per Fagerström. Per i klass 1, alltså klass A, stockautomat, och Lasse Wiberg i klass D, stock stickshift. Lasse står närmast rate control i Fairline 67 och Per Fagerström.